Alltså jag minns så extremt väl hur jag upptäckte Global. Detta var när jag gick första året i kockgymnasiet i Värnamo. Då hade vi Anders Dahlbom på gästspel. Och han hade med sig en globalkniv. Det var då första gången jag kände igen det här skaftet med prickarna. Liksom. Så tänkte, vad är det? Så åkte jag hem och började researcha. Och då kom det upp då bilder på Anders Dahlbom, Melker Andersson, Rickard Nilsson. Och det var så här asfräcka bilder. Jag minns väl där Rickard Nilsson på en bild med en globalkniv skrapar frosten på morgonen på sin bil. Tänkte jag, fan vad häftigt. Jag ska också ha en global när jag blir stor. Varför man behöver fler modeller i sin låda, det är ju ganska enkelt att svara på. För det första är det så att alla knivar är anpassade till olika råvaror såklart. Du skalar inte med filékniv och du hackar inte med skalkniv till exempel. Kockkniven är den absolut viktigaste kniven i kök tycker jag. Det är en allroundkniv och funkar till det mesta. Hacka grönsaker med, skära kött med, den har bred och lång blad. Varför en skalkniv är bra? Namnet säger väl det mesta. Den är fantastiskt bra till att skala med. Till exempel lök och potatis, speciellt när man jobbar högre upp i luften, nära sig. Brödkniv är en viktig pjäs i köket. Det är en fantastisk kniv. För det första så är den fantastiskt bra att använda om man har nybakt bröd som är ganska luftigt. Att man låter kniven göra jobbet. Den har tänder, den är tung och den skär igenom utan att du mosar själva råvaran. Jag använder också brödkniven till att skära tomat och citron med. Just för den anledningen att syran förstör äggen. Grönsakskniven är en mindre kniv och den funkar jättebra att skära grönsaker med. Speciellt när man ska skära lite mindre, som brunoise och julienne. Filékniven är flexibel. Den är otroligt smal och vass i bladet. Det innebär att du kommer in under benet, får ut fina filéer utan att tappa så mycket svinn. Jag har i handen min absoluta favoritkniv. Det här är en G11. Det är en allround kniv. Hacka, skära, filéa. Den är flexibel, perfekt längd och sitter som ett smäck i handen. Min absoluta favorit är det här.